Livet i offentligheten sedan genombrottet med Benny Andersson Hit en Lass i 1990 har förstås haft positiva och negativa sidor, precis som i det riktiga livet. Sen kan man ju önska ibland att man hade slippt en del. För det är inte alltid att det... För det döjde ju en liten bit av en också, vad man nu är med om. Föds det några nya bitar då? Ja, insikter. Alltså att man... Man lär sig, alltså man har stått att vara kvinna. Jag har lämnat den lilla flickan som jag var, som jag har i texten där.